Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i kvällens första lopp invändigt. Den stora favoriten är ett Hayai Shikara som än så länge håller ledningen. Men det kommer fem Absolut Royal på utsidan. Galopp två Quantum Double Leap och åtta Tom T. Hall. Ett Hayai Shikara lyckas behålla ledningen. Där bakom följer fem Absolut Royal. Galopp nu tre Quid Nank. Som tredje följer nio Amila ST finns på innerspår och bakom sig på innerspåret fyra Tony Boy som fjärde. Framåt först i andra spår nummer 12 Nobel Class. Femte invändigt just nu för sex Willy 500 meter på ledande ett Hayai Shikara gick på 20,6. Andra utvändigt för nummer 7 Absolute Purple. Tredje utvändigt nummer 10 All General. Diskvalificerad nummer 3 Quid Nunk, André Eklund. Mindre än 1400 meter kvar till mål med nummer 1 Hayai Shikara i ledningen. Först i andra spår nummer 12 Nobel Class i rygg på ledaren följer 5 Absolut Royal. Vi har där bakom i andra utvändigt 7 Absolut Purple. Bakom sig i tredje utvändigt nummer 10 All General. Varvet på kilometertiden 20,4. Tredje invändigt 9 Amila ST. Fjärde invändigt nummer 4 Tony Boy. Fjärde utvändigt 6 Willy. De är ute på slutrundan. Drygt 900 meter kvar nu för nummer 1 Hayai Shikara i ledningen. 12 Nobel Class finns på utsidan i rygg på ledaren 5 Absolut Royal. Attack i tredje spår nu från nummer 10 All General som kommer från tredje utvändigt. Då går nummer 1 Hayai Shikara ut på den sista bortre långsidan. Är på väg upp för passering 1500 meter följd av 5 Absolut Royal i rygg i andra spår 12 Nobel Class. 1500 meter gick på 19,2. I tredje spår försöker fortsätta nummer 10 All General. De är i slutsvängen, mindre än 500 meter kvar nu för ett Hayai Shikara som bakom sig har 5 Absolut Royal på utsidan där nummer 12 Nobel Class. 300 meter kvar till mål i det första loppet med nummer 1 Hayai Shikara i ledningen följd av 5 Absolut Royal där bakom. Det är nummer 1 Hayai Shikara som drar undan där framme har nu ett par längder till 5 Absolut Royal med 150 meter till linjen. Så ser det väldigt stabilt ut för Peter Ingves som kommer att inleda den här kvällen. Han sitter bakom Hayai Shikara. Diskvalificerade nummer 7 Absolut Purple och nummer 8 Tom T. Hall. Resultat lopp 1, Nordic Wellness lopp här segrade nummer 1 Hayai Shikara och Peter Ingves. Två blev 5 Absolut Royal, Conny Gustafsson.
Trea blev nummer 12, Nobel Claes, Stefan Söderqvist. Ordningsföljd 1, 5, 12. Segrande Haya Shikara är uppfödd av Esa Eskelinen och Robert Perovo. Samma ägarkonstellation, tränare gör Petri Puro och Isulkyn Satt. Peter Ingves som nu är i vinnarcirkeln, det är dags för dagens eller kvällens första prisutdelning. Varsågoda. Peter Ingves är väldigt nöjd med damerna i vinnarcirkeln. Hur nöjd var du med hästen? Lika nöjd som jag är med damerna. Och det säger hur mycket? Ja, det säger mycket det. Första segern, var väntat? Ja, det var nog väntat. Han, förra gången när han var två år så mätte han jättebra på jägar två och har jobbat bra och hade bra lek. Nej, det gick nog helt bra. Var det mest dramatiska i loppet? Jag tycker själv att han blev lite rolig till slut. Att vi körde bort på första gången. Jag vet inte, kändes inte riktigt stabilt, men bra så här. Hur är läget med Pato? Pato är det bra med att det är just nu vi har kunnat börja träna. Har du något mål 2013? Nej, utan det där vet jag inte riktigt. Man tar en dag i sig. Och du ska till Finland i helgen? Mm. Är det 50-50 mellan semester och arbete? 50-50. Lycka till där och stort grattis. Tusen tack. Peter Ingves, han vinner Nordic Ovelles lopp med nummer 1. Hi hi Shikara. Här kommer kvällens första segerflering i Nordic Wellness lopp. Nummer 1, Haya Shikara, tränad av Petri Puro, körd av Peter Ingves. Siffror från lopp 1 här.